Oh, se go to lucky wheel, se a vina vina de ya vina, se me fija. Pegar la in, de cabrón. De ahí la vi. Money, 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 it's so funny in a rich man's world. Pengar skit. Vissa har flera miljoner och vissa har ingenting. Har ingenting. Vad är det som förstör folks liv? Folk blir maktgalna, havgalna och rålånare och sådant. Får få sig papperslappar och metallbitar. Det är otroligt. Här kommer Mima! Vill du spela först? Den här nya bilen. Vad heter den? Polakovin. Den här. Så kommer den nya updaten. Den bilen som Polakovin. Vill du spela först? Ska vi spinna här först? Den här blir spinn då! Funkar fan! Det funkar inte! Det funkar fan! Men det funkar inte, vad händer? Jag trycker på spaken, vad händer nu då? Det funkar inte! Det funkar inte för! Fan! Vad händer? Vad händer med klubben? Vad händer med klubben? Det kan inte ens finnas att spinna. Jag får chips. Chips ut där. Din tur är det. Har du spunnit redan? Jag har redan spunnit. Jag fick bara chips. Det kan väl funka ändå. Jag fick bara chips. Jaha, vad vill du hitta på idag då? Vad vill du hitta på idag då, Dilma? Gud, okej. Kommer. Försök gå här med alla NPCs som står i vägen, står mitt i vägen. Fan. NPCs står i vägen. Är det safe att komma ut eller vad så? Pang direkt där utan. Man pangar direkt där utan. Direkt man går ut så ökar sig igen och så bara pang! Jaha, det var den. Man hinner inte komma ut förrän det smäller. Kom igen då, spel. Nu är vi fast här, det låg. Den här blir. Jag snodde någons bil. Det här är nya bilen va? Visst är det här nya bilen? Som är på Lackerville. Den här är på Lackerville. Den här måste jag ha. Det här var fint. Men den här kan komma fram. Vad händer nu? Vad händer? Jag ska bara testköra den här, för det är inte min bil där. Det är han som är inne i kasinot här, det är hans bil.
이거 제스처라 하는 순간 가장 좌파는 없고 좌파 가장 있나요? 아무 쓸 있는 있는 아무 라기 위해 무 쓸 있는 아무 라기 위해 없나든 없나든 이래미야 생각 뒤에 숨어야 합니다 그래서 이벤트 포스 간지 세워 숨어야 합니다 Solo vamos a hacer grot cuquet. Le den cuquet. Le den bien. Cuquet bien. Le den bien. Cuquet bien. Le mostra vino. Mostra vino. Mostra vino. Ti sei una birra, birra sopra la fila, cioè, mostrina. Se vedete, mostrina. Mostrina, birra. Non so, forse è poca di birra. Devo andare a spirare. Ma test c'era. Ciao Mima! Se faccio la mia mia. Non so se faccio la mia prima. Non so se non si è arrivati. Speriamo. Ma fa... Ma se non sono qui... Mi faccio la mia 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 parte. Mi charge the storage. Mi charge the storage. Non lo so. Hai capito cosa c'era? Con l'elicottero. Mostra, qui da prima. Qui da prima. Con l'elicottero. Helicottero, vamos a fare. Curi. Non mi invita. Non mi invita. Ah, sono un parcheggio. Sono un parcheggio. Mi invita solo un parcheggio. Harry Q. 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 Harry Sätter jag mig här bak. Och åker här bak. Så åker jag bak. Jag kan testa på parkeringen, jag kör in alla bilar. Jag hoppar in här fram istället. Det är säkrare att hoppa in här fram. Testa att köra in i några bilar. Parkeringen. Så ser jag hur det går ut här. Whippy! Wow! Vid mig galen! Akta! Oh! Här kommer en sån här till. Ser jag den? Tramma bara. Jag kör på den här. Vilma, har du roligt? Det kommer någon. Det är så att köra folk, parkerade bilar framme då folk.
Lo que haya, se fue. Para que era bien, mira. No se fue, por favor. ¡Oy! ¡Oy! ¡Fliegue! No, con las piernas, las piernas. Sí, de burn right. ¡Wow! That's what it's for, Fliegue, yes, man. Vi mig som busig just nu. Va? Aspirad. Vi mig som busig! Det flyger lastbilar långsamt än allt. Flyger lastbilar än allt. Och inga poliser kommer här. Åh, kom här. Så här. Nej, det är lugnt. Men det är event, ja. Event, det är event på. Det var på mot. Trigga igång prisen. Kör på dem. Nu kommer han. Vill man roligt. Oj, oj. Rampage. Vad händer? Vill man gå som en rampage? Kom igen, han spelar. Som flyger. Bästa minnen alltså. Det är bra att fixa den här bilen. Att man kan köpa hur många bilar. Utan att fänta mig så går det sämre. Då börjar man spela gitarren och de här bilarna. Kunde man inte köra på max typ 50 bilar utan fönstren. Man kan bara köra på hur man helst. Tvång! Wreck him. He got totally wrecked. Kom igen. På bara. Vi måste.
산소 물질. 소리 내서. 나를 뛰어라. 너들 뛰어라. 뭐야? 몸 잡아라. 소리. 맞네, 저번에. 붕샤카라카 세일 그러면 그만 어깨 손락 쏘고 좋아 좋아 그만 어깨 손락 쏘고 좋아 좋아 참 Sun jump failed, 그래. 허플 샌드위치. 소리. 잠깐만. 리키 Hello, I'm Dick Tracy. 뭐 해? 뭐 해? 리키 무슨 Brad Pitt? 나도 Brad Pitt 했어. 어, 나도 센스가 있는 것 같아. Rampage. I'm on Rampage. I'm on Rampage. Rampage. Oh, sorry! I'm going to put my Smoke. Move out of my way. Thank you. Come out and lift that over. That the folks lift that over. So it's going to be shown to the families. I'm a raw, sassy. So I need to go. Some people. Du knuffas lite. Peta på mig. Jag kan hålla på med mischen. Vi ska se vad pysslar med. Hjälp på mig. Håka hjälp på mig. Håka hjälp på mig.
se puede. Left side. Spectator. Left side. Piet. Bydd yn rhaid i dde. E, dwi'n meddwl o'r ffeith. Mae'r pwynt i, mis yna. Mis yna. Dwi'n ddiffrad. Je suis fast. Je suis fast. Je suis fast. Je suis fast. Ah, fan. Hello. Je suis fast. Je suis fast. C'est bon, Jean. Come on. Squad, yes! Spoiler, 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 Sorry. Oh, se va a vivir más que es. Vivir más que es. Vivir más que es. Hola. No, hola. Ah, hola. Ah, hola. Hola, hola. Hola, hola. Hola, hola. Hola, bye bye. So who do they? Who do they? What the hell am I gonna be talking? Slay him out, stop. Smoke again. They don't stop me. We did a better and earlier tournament. I'm a punk of a kid. Punk of a kid. I'm a punk of a kid, boy. Little Rizzara. Little Rizzara. That won't stop me. Stop me. Never, no one has. You can't stop me. You can't stop me with it. I can still drive. I can still drive. Swing on my foot, man. Swing on my foot. Swing for a pound.
Swing on for the palm. Oh, left her. How'd you like? I'm the ceiling, by the way. I'm the ceiling. Toys, original bro. Original bro. Matt Miller. Bro. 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 He's got a bounty to left. Go up, go up, go up, go up. How will it work? Go up. How will it work? Go up, go up. I'm going to go up. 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 Smoking. Hello! Smoking, hello. Glover. Time out, come in out. She fast up, so. She fast up, Maria. Fast up, in the day, Maria. Time out, sure, baby. She won. I'm on the way. My bounty. My bounty. My bounty. Hello, please. Avan! No, mi bounty. I'm not a bounty. We're half bounty, man. No, we're half bounty. We're half bounty. We're half bounty, man. Yeah. You have a mountain. You give a fat dog. A piece of the world. It's a bad dog from the way. The sad thing from God. It's a fat dog from the way. So, the other thing from God. From the sad thing. And from God. Smocka ut från fan den där jävla staden. Pitskriva. Kom igen då, Pedro! Kom igen då, spåna in fan! Jag upplevde som att två. Spåna in. Spåna in från fan. Spåna in från fan. Spåna in från fan. Jag upplevde så. Upplevde så helvete. Upplevde så helvete. Spåna in. Så ja. Spåna in upplevde så helvete. Spåna in upplevde. Spåna in upplevde. Spåna in upplevde så helvete. Upplevde som att två helvete. Spåna in. Skoj bounty! Skoj bounty! Sorry! The body bounty. The body bounty. Body bounty roller. Booger center, booger center, some booger center lights. Booger center lights. Some booger center lights. Picking a bounty. The two counts for that. Hope I got it or not. I hope I also got. Here we go. Fix them. Oh, this is it.
Thanks for money. And well, hang on. Yeah. Get on. Thanks for money. Thanks for the oops. Beat los ayer. Beat. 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 Sales have paid off, sure, sure. You're about bounding, hello. For sure, I'm about to leave. Oh, who could there? The eagle and trigger, I'll pay off. The sleep plan are aboundable here. Why fear? Take that. Join Avima, tra-la-la-la-la. Join Avima, tra-la-la-la. The first time I see on Spring Hood RPG. Först man ser man kommer ut. Kommer din session vill man. Det första man ser är en tank som åker omkring och springer bara. Och det är ett plan. En tank och ett plan, va? Vad händer man ut här då? Vad går ut? Vad går ut? Varför blir han här spänn? Någon bank, jag var inne här. Varför går jag upp till något på? Ja, det är första där. Det är den här. Allting spräcks. Var är ni busig? Var är busig Vilma? Så här ska jag säga. Bortifrån och såg jag bortifrån. Bus hur är det? Jag kommer till. Så. Nej. Är du där? Du. Nej. Hoppa ut. Jag skulle inte göra någonting med dig. Jag skulle inte köra dig bara. Han blev så rädd att han hoppade ut. Vänta. Där! Blå prick.
Go break it. Cuidado. Cuidado. Idiotas. Ah, no. Åh! Livet kränker. Livet kvar. Vill man vill ha den här bilen? Kom, vill man. Du ska få den här bilen. Det är Cargo. Vad är det man? Åka med här. Åk med mig, vill man. Följ med bara. Kom. Try hard, så kommer vi. Åka den här vägen. Åka en annan väg, andra väg. Kan du få den här bilen? Så får du cash your bil. Så han har försökt att köra. Jag väntar på dig här borta sen. Får du ta den här bilen? Leverera den här bilen. Kommer du få pengar. Får du lite pengar? Fan, jag var... Fan då? Men vad fan är mobilen? Kom upp den igen! Mobil, jävligt. Mobilen, kom upp den igen. Min väste. Kolla efter fortfarande. Ring nästa gång! Kom igen, ring nästa gång! Hey, which one of my skills is required? Ring så väste. Det är då! Fan, sitt vad jag gör heller! Sitt vad jag gör heller. I take it this isn't purely a social call. Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem. Du kan få den här bilen. Du är värd den här pengarna. Du är bra spel. Jättebra spel. Jättebra spel, bästis. Lång väg man åker här. Bromsa! Asså! Bromsa! Bromsa, åka igen. Åka på här. Det var inte så bra. Det blir ingen bil kvar. Ingen cargo kvar heller. Det var bra! Vi kraschar båda in i hålet. Duktig tjej alltså. Så härlig tjej. Så här är det roligt att spela med. Och nu kan vi köra. Hoppa över bilen. Här vill man hoppa igen bilen. Så kör du dig bort. Ta dig in i sängen. Så får du den här vägen. Go Vilma! Så. Nu kolla! Cargon är kvar. Den fastnar i luften. Cargon har fastnat i luften. Kolla, den är kvar här. I luften. Den har fastnat. Den buggar sönder. Där fick du någon pengar du är värd. Du är värd de pengarna.
我就说我比较小小的时候，我感觉上那平台发的时候搞不懂嘛，是人家那边什么都挂上了，反正我搞不懂。小电超人，听起来那什么搞上了。你要过来。Pero la de acá. Eso es la de acá. Qué bueno. Hola, si me mira. ¿Qué tal? ¿Y tú? Hola, está. ¿Qué tal? Oficial. Hola, wow. ¿Qué es? Officer. Pay pink office. Javi. Down here, get on, sir. Come back. Okay. This is yours. Dora. Lemon cuffed. Suit, sir. Sweet. Yeah. Good. Woo! Half it. Good. Need my left, need my own, need my left. Doctor Disaster. Helen! Lemon. Lavik. Radis. Something fun. We're gonna get near Heather. We're gonna get Heather. Must be near Heather. Polo shirt. How to hear? Oh, how's that? How's that? Whoa, that. Can you tell her? Good. How so? Near tell her. Shirt. Near who drops her? Oh, pizza.
Han är inte hotad. Ja, så mycket hotad alltså. Sportsikert. Ner på mig liksom. Ja. Och det här. Ja. Nice. Fan, det kan stå. Nya kläder. Massor nya kläder. Outfits. Wow, fan. Det är så här det ligger alltså.